Hur är läget då, serienördar? Det är Tony här som sänder. Idag ska jag bevisa att jag inte bara kan haha, bom bom och haja. Det blir läskigt här också. Den här veckan har jag kollat på två avsnitt som var hemskare än en hel vecka utan pizza. Jag tänker visa er de läskigaste ögonblicken och jag tittar på dem för allra första gången. Som ni ser är jag modigare än Buttran och Granat tillsammans. Dramabomb! Det första kommer från Gumball. I ett helt avsnitt undrar man om det finns en förbannelse eller inte och i slutet visar det sig att allting är lugnt. Allt kidnapparsnack är nonsens! Och de käkar middag i lugn och ro. Vi kollar! Kan du skicka en vinge, tack? Visst! Mums! Friterad kyckling! De dras in i tavlorna! Men vad är det där för något? Det ser ut som en zombiehand! Var respektlöst mot Rickard och ta honom innan han ätit upp sina pommes frites. Vi har fortfarande inte sett spöket. Jag undrar om det är väldigt läskigt. Spöket har fastnat på min näthinna. Ta bort den nu! 3/4 pizza senare. Okej, jag mår bättre nu. Allt är under kontroll. Play. Wow, de är samma min som Jeff gör när han ser Clarence äta. Väldigt oschysst, Harry. Vi fortsätter. Jag undrar om jag klarar att se hela avsnittet. En jordbävning, jag tvivlar på det alltså. Till vänster, Gumball! Till ditt vänster! Det ser lite ut som att de dansar. Dansen är slut! Nästa klipp är från Äventyrsdags och det kommer ge dig gåshud. Vi kollar! De är på väg hem genom skogen. Finn ser lite rädd ut och väldigt kall också. Såklart, han glömmer alltid att han har prinsessans tröja i sin ryggsäck. Ah, vad var det där? Tycker du det är läskigt? Det verkar som rädslan tog över deras hjärnor så de pratar på samma gång. Vad händer nu? Ah! Får jag hålla dig i handen? Ja. Jag önskar att någon kunde hålla mig i handen just nu. Raven, var är du? Jag vet inte vad som följer efter dem, men det kommer att ta dem! Spring, spring, spring! Det verkar som de är i säkerhet och dessutom har de fler vapen här än Prohias och Bamber. Men jag gillar inte det faktum att lampan verkar ha pajat. Åh, korkat! Ja, jättekorkat! Oj, det låter som att det är någon som krafsar på dörren! Driver du med mig? Nej, du driver med mig! Nej, det är någon där ute! Måste vara någon annan! Såklart! Ja, som typ iskungen kanske? Inte iskungen! Öppna inte! Okej, gör det då. Men vilket vapen ska ni ta? En magisk stav med en orm? Eller ett förbättrat slagträ? Eller svärdet? Vilket tar ni? Mod! Mod! Din mod är inget vapen! Inget? Har aldrig sett en skräckfilm eller? Jag vill inte kolla, jag vill inte kolla! Det verkar som att det inte var något! Där! Det är... Okej, jag var lite rädd, men det var inte mycket. Och ni då? Bö. Ses i nästa video. Gilla, prenumerera, gilla, prenumerera, gilla, prenumerera, gilla, prenumerera, gilla, och prenumerera. Thank you.